En vår som ingen sommar fick. Det var 1940 i Danmark och Norge. 1956 fick hösten tidigt sin dödskalla vinter i Ungern. I 10 år har Ungerns gräns mot Österrike varit bevakad från vakttorn, spärrad av taggtråd, präglad av en fruktans tystnad som bara brutits av minornas detonationer. Bakom denna del av en obeveklig järnridå bröt revolutionen ut. Frihetslängtans låga som måste döljas bakom ängsligt kupade händer pockade allt för hett på att få flamma högt. Den lilla österrikiska gränsstationen Nickelsdorf blev plötsligt en brännpunkt för hela den fria världens intresse. Den 26 oktober körde en ungersk bil tvärs genom tull och gränsbevakning och omringades av journalister. Vad är det som händer i Ungern? Där kämpas just nu för det som andra folk anser som självklara rättigheter. För frihet att tänka och tala. För frihet från fruktan. För frihet, frihet, frihet. En ungersk soldat med grönvitröd armbindel, en parlamentär, kommer till tullstationen. Han följs av en lastbil med vit flagga. Det är så många sårade där på andra sidan gränsen. Vår sida, i det land som vi nu försöker att göra till riktigt vårt. Vi förblöder på den jord som vi älskar. Hjälp oss! Vid tullhuset på ungerska sidan har man halat flaggan. Varför? Åh, den ska gå i topp igen. Så snart det hatade emblemet med hammaren och skäran klippts bort. Överallt försvinner de sovjetiska symbolerna. De ungerska soldaterna bär inte längre den röda stjärnan i mössorna. De har istället grönvitröd armbindel eller kokal. Över gränsen. Hjälpaktioner sätts igång i Wien och över hela världen. Röda korsbilar med blodplasma och läkemedel rullar mot ungerska gränsen. I Sverige slås Ungernhjälpens postgironummer fast i vårt folks medvetande. 90-1950, 90-1950, det gäller Ungern. Hjälpvilligheten vet inga gränser. Kläder, matvaror samlas in på alla håll och sänds mot Ungern. Wiens sockerbagare ställer om sin tillverkning till barnkost och bakverk för sårade. Pengar strömmar in. I Altenburg sköt säkerhetspolisen blint mot en obeväpnad folkskara. Blodfläckarna bland höstlöven är ännu fuktiga. En sjukvårdskolonn passeras på vägen mot Budapest. Överallt står stridsvagnar, ungerska och ryska. Man vet inte vem som är vän eller fiende, men just nu skjuter i varje fall inte ryssarna.
Budapest. I den illa åtgångna huvudstaden har man använt allt tänkbart till barrikader. Till och med järnvägsvagnar har släppats ut på gatorna. Framför de få öppna men tomma livsmedelsbutikerna står hungrande människor. Likvagnarna har rullat tätt över Budapests sargade gator. På denna plats började revolutionen. Den spred sig över Donau till Pest, där säkerhetspolisen brände sina hemliga papper inför hotet från frihetskämparna. Striden såg ut att krönas med framgång. Friheten skymtade. Miraklet tycktes ske. Man hoppades andlöst. Men allt var förgäves. Ett litet folk har kämpat och blött för sin frihet mot en mäktig motståndare. En motståndare som efter fryntliga leenden nu visat sitt rätta ansikte. Glöm inte postgironumret 90 1950. Det gäller Ungern.